Tinnerholm trycker loss på högerkanten, skickar in bollen till Mohamed Wikström. Mats Attara bak till Mohamed Abubakari, redo. Djup hörna Abubakari, men där bra. Tinnerholm. Skör vi att bollinnehavet har skiftat först efter 20 minuter. Då var det 52-48 för Åtvidaberg. Nu är det Gävle som har tagit mer. Och se framförallt Gävle i den här matchen. Gävle som har gjort om lite grann i sitt spel. Man har en 4. Abubakari, långboll mot Ricardo Sandegrader. Och inbjuder till riktigt bra spel. Berg mot mittbacksparet David Fällman, Anders Wikström, och sedan på andra hållet. Kollar på sina target players, framförallt Mikael Dahlberg, men också Johan Oremo som ska skarva ner till en anfallskollega som ska komma i andra vågen. Just den bollen blir väldigt viktig. Man även spelar bra när det är så pass tätt mellan matcherna. Lundevall blir av med bollen i Mats Attara till Abubakari. Bakari söker ut till Anton Tinnerholm. Tinnerholm ganska ensam, har Lundevall emot sig. Väljer att spela tillbaks. Daniel Sjölund upp med bollen. Vänder in i mitten till Abubakari. Bakari ut till Christian Bergström. Abubakari slår ut med Zeta som kastar sig framåt framför fötterna på Christian Bergström. Eller annat var det förra året när Gävle gästade Koppar. Även varit här och tränat innan på Kopparvallen. Daniel Sjölund har ett skottmöjlighet. Och Abubakari gör det där. Tappar bollen till Christian Bergström. Bergström till Abubakari. Mohamed Abubakari söker en lång boll upp mot Petrit Zubi. Abubakari jobbar tillbaka bollen mot Mikael Dahlberg. Daniel Sjölund. Abubakari. Abubakari söker en crossboll ut mot Christian Bergström. Mot målvakten Christian, eller Henrik Gustafsson. Bitsumma 8640 kronor. Mot Simon Lundvall. Vänder tillbaks till Abubakari. Bakari ut till Tinnerholm. Tinnerholm har just Abubakari. Det är väldigt stillastående just nu i Åtvidaberg. Det måste vara en större rörelse mellan Möller och Santos där fram. Sjölund, Abubakari. Crossboll ut mot Ricardo Santos som Tansetas trycker till bollen. Abubakari ut till Tinnerholm som sätter fart. Om möjligt en sista möjlighet då för Åtvidaberg i den här matchen. Falsetas. Simon Lundvall mot Abubakari. Ricardo John Ovoeri. David Fällman med det stora benet framför Ovoeri som i alla fall sätter fart. Ska matcher har det blivit för Henrik Gustafsson i Åtvidaberg-tröjan. Gävle, Olof tar sig in i straffområdet mot Daniel Sjölund. Abubakari som kastar sig. Uppspelet har man läst nu i Åtvidaberg. Samtidigt som Falsetas får matchens full. Det var en seger som satt långt. Olof ut till Marcus Hansson. Hansson in med bollen i mitten. Bra läge nu för John Ovoeri som kan skjuta. Men får ett
Abubakari tar bollen ifrån Sive Pekesela. Oskar Möller. En och en halv minut kvar, lite drygt skottet. Omringas direkt utav Gävle spelare. Abubakari ut till Kristensen. Jakob Orlov mot Sjölund. Motlägg mellan. Skickar en ganska hård boll upp, vilket gör det svårt för Sjölund. Kontrar vi åt andra hållet istället då. Mohamed Abubakari med det här anfallet kan gå på skott. Gör också så. Och träffar bortaplan. John Ovoeri drar bollen i luften. Mohamed Abubakari och en jätteröd Fällman. Se vad Shobi kan göra då i det här inhoppet. Mohamed Abubakari gör det där bra. Adress den här gången till Martin Kristensen. Mohamed Abubakari söker en stickare, bryter framför framstormande Dahlén. Abubakari. Försöket från Petrit Shobi. Ja, man märker på båda tränarna, både Jens Gustafsson och Peter Svärd. Peter Svärd lite lugnare än vad Jens Gustafsson är för tillfället. Med dryga 4 minuter kvar upp till 90 så märker man på sig. Vänder tillbaka till Abubakari. John Ovoeri tar upp en löpning i banan. Ut till André. Abubakari ut mot Martin Kristensen. Här i. Tar hjälp av Ricardo Santos. Santos till Abubakari. Martin Kristensen. Tinnerholm. Kristensen släpper. För sitt Halmstad bollklubb fick han sin sjunde varning för säsongen. Kristensen, som sagt väldigt mycket spel på Åtvidabergs högerkant i den första. En boll bakom sig i 1-1-matchen mot Gävle. Abubakar. Mohamed Abubakari till Daniel Hallingström. Mycket yta. Lite tidigare Balvinsson på Landgren så hade det varit perfekt. Abubakari. Martin Kristensen till Anton Tinnerholm. Tinnerholm till Abubakari. Fortsatt ganska kraftigt bollinnehav för Åtvidaberg. Christian Bergström. Imad Satara ut med bollen till Martin Kristensen. Kristensen in med bollen till Satt. Martin Kristensen, Anton Tinnerholm får bollen bakom sig. Mohamed Abubakari. En fin boll till John Ovoeri. Bollen skickar iväg den för allt vad han är värd. Mohamed Abubakari måste vända snabbt nu för Åtvidaberg. Långpastej upp mot Oskar Möller. Petrit Shobi. Ja, jag tror att de ändrar här för att det är Kristoffer Tudell kommer inte kunna fortsätta. Halmstad bollklubb som förbereder sitt tredje och sista byte. Viktor Ljung gör sig redo för att den renodlade anfallaren Oskar Möller. Abubakari får bollen lite för långt ifrån sig, löser ändå den situationen väl. Färd kommer att avsluta den här matchen med ett tremanna anfall där Kristensen. Hallingström bryter i läget och sedan John Ovoeri mot Gustafsson. Snabbt igång till Mohamed Abubakari. Bakari ut till lillebror. Lillebror i Stockholmsfotbollen om vi ser till i all. Abubakari. Men räkna med en ganska stark slutforcering i slutkvarten.
på Kopparvallen utav Åtvidaberg mot med en poäng på bortaplan. Men samtidigt som Brommapojkarna innehar ledningen just nu efter första halvlek med 2-0 den andra halvleken. Ja, som sagt, samtalet som var i halvtidspausen, det var Elias Dahlén, Abubakari får tillbaka bollen. Ett bra läge för Halmstad bollklubb. 3-3. Balvinsson, Rojas på djupet. Men där också med i försvarsarbetet. Selakovic, han gör det där bra. Stefan Selakovic in med bollen i mitten undan utav Abubakari. Westerberg söker sig in i mitten utav banan. Abubakari, aj, bra kontringsläge återigen. Bra brytning utav Rojas. Selakovic har Balvinsson med sig. Kan han släppa bollen? Ja, lite sent kan tyckas. Balvinsson utmanar, kliver den in. Eller åker in, eller vad vi ska säga, under armen på Henrik Gra. Matchen från start 24 år. Kommer ifrån Helsingborg närmast. Selakovic undan utav Abnis varnade Rocha, släpper ut till ny inkomne Johan Blomberg. Blomberg tar sig in i straffområdet, serverar Kristoffer Tydell. Impen Gustafsson.